I will return to King Neptune and inform him about the situation. Greetings, Captain. Thank you. My greetings to the Neptune. I will meet him tomorrow morning. I will tell him. He's welcome aboard. Thank you. Tröskeln var ganska hård och kantig, så det guppade till ordentligt, men man är ju stark som en mula. Jag är lite småskräck för vad som ska hända. Man kommer väl få igen för alla sina synder man har gjort här ombord. This way! This way! Come on! Cerebral bow! Get down on your knees! On your knees, sir! Bow, bow! To King Neptune! I'm the king of all nations! You will now become members of my court. Face up! Baklänges kräftgång med tempo. Över däck och blöjdan. Sitt ner! Och knä för kung Neptune! Välkommen i hans rike, kyss nu drottningen trots. Lugna ner dig nu, för jag berättar vad stjärnorna har att säga. Ja, ser du linjen? Ja. Ja. Den är gul. Okej. Då önskar stjärnorna all hela lycka. Tack. Okej, good. Completely, no heart and no brain. We you need some medicine. Good stuff for you. You can see the improvement. There's always more if you want. Muy rico. You want some more? You can see the improvement. Muy rico. Nu kommer de raka av med hela håret. Nej, vi så illa kevet, utan vi nöjer oss med en tofs här. Så vi lyfter lite snällt där så tjock, så åker det en liten tofs. Där var den. Så, en tandad svärdfisk. Det låter man är på hugget då. Det kändes verkligen att man gick ur ekvator. Det var det värt. Varenda sekund. Dopet det var en höjdargrej. Det var som parfym. 47-11, ingenting mot detta. Helt perfekt. I'm the missy girl. Välkommen i Neptuns rike! Tackar, tackar! Det var lite annorlunda en upplevelse att få bada i så trevliga grejer. Jag är glad att jag fick behålla mitt hår. Väldigt nöjd över namnval. Det var Gonsule Gonsule eller något sånt där, tror jag det var. Tack så mycket. Alltså jag känner mig mycket renare. Ja. Tack så mycket. Ja, alltså det kändes väldigt, väldigt bra. Jag känner mig mycket renare när jag började. Och så framförallt är det skönt att det är gjort. Jag tyckte rakningen var faktiskt väldigt skön. Den var professionellt gjort. Det kunde inte varit bättre. Prinsessan var underbart fin. Vilket schysst namn också. Småägg Drocka. Det var någon hoppglad mört eller något. Nej, inte mört, men någon hoppfisk. Platthövdad hockeyfrilla. Det var inte så romantiskt, hela ceremonin var inte så romantisk. Kyssen där på prinsessans fot med Nutella bakad fot. Den var väl lite halvromantisk kanske. Pussa prinsessan eller drottningens fot var ju nog det bästa. Och jag menar, vad tycker ni? Ganska välrakat ändå. Jag såg ju linjen också. Hon trollpackan där uppe visade mig den. Det gjorde du bra, David. Allt är definitivt under kontroll, förutom att det svider lite ögon av saltsillsbadet. Nu är man ju döpt, precis vid kvartorn på väg mot Kina. Då är man väl bara i sjöman liksom. Ja, riktigt sjöman kanske jag inte är i alla fall. Jag har seglat mycket och jag kan ro. Men det unika är ju också att man är döpt från baksidan. Om det nu är baksidan. Och det här håller på ekvatorn. Från söder mot norr. Det är inte så många.
Så att jag tänkte jag får väl ha en vacker frissa och kanske också då mina kläder så att han verkligen ser att jag kämpar på tajarna.